är Kitchen Kings, välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt här på Kitchen King Benji. I dagens video ska ni få se hur jag gör min one pot pasta. Det som är så himla bra med just one pot pasta, Emil, om vi översätter från engelsk till svensk, vad blir det? One pot pasta, Emil. En pot pasta. Mm. Kastrull. En kastrull, Emil, inte pot. Men fan, en potta, Emil. Ta det lugnt, okej? Okay? En stekpanna i det här fallet. Du sparar disk, du sparar plats och ja, alla ingredienser får lära känna varandra och det blir hur gott som helst. Vi kan väl börja det här med att skiva ner tomaterna, tycker jag. Eller hur, Emil? Det är ju alltid lika roligt. Det låter bra. Tomaterna är redan klara. Då kan vi skjuta dem åt sidan. Vi går över till löken och dit. Löken. Jag brukar tänka så här, en vitlöksklyfta per två personer. Men jag tycker om vitlök, Emil tycker om vitlök, så därför har vi tre klyftor på två personer. Ni hörde mig rätt, vi har väldigt mycket vitlök. Nu över till löken. Den här ska jag bara skiva tunt, ni ska få se. Nu när jag har tunt skivat lök så har jag en uttorkad chilifrukt. Jag ville köpa en ny på affären, men de hade inte så här som man bara kunde plocka en. Det låg i plast och det kostade typ 600 kronor kilo. Jag fattar inte om man kan köpa en sån grej. Så därför har jag en uttorkad som jag tänkte klippa ner i en sån här motor. Jag ser det. Jag måste filma en lite fort. Ja, varsågod. Jag har skett på mig. Vad gör du? Det räcker, chilla. Sen så tillsätter jag lite salt här. Emil, kolla. Och det tänker jag kommer hjälpa mig bryta ner chili ner till pulver. Och det här gör ju då så att man inte får så stora bitar av chili i maten, alltså i munnen. Ja, ni fattar. Mm, alltså det luktar som paprika chips. Du vet du vem jag menar? Jag äter paprika chips. Ja, men det doftar som det. Alltså det doftar. Ja, så här söta paprika chips typ. Ja, ja. Visst är det häftigt? Det luktar fett gott. Typ OLVs paprika chips. Måste du se OLV? Nej, skit. De kanske skickar lite chips till oss. Ja, skicka chips. Nog snackat om det där. Nu ska vi göra en one pan pasta, som sagt. Och det här är ju lite som en så här risotto. Att pastan kommer liksom bli klar i själva stekpannan tillsammans med allt det andra, vilket är superhäftigt. Och jag, alltså det är väldigt viktigt att man höftar till det inom matlagningen, eller hur, Emil? Alltså recept är ju alltid recept, men man måste kunna höfta till det, eller hur, Emil? Okej. Okay. Alltså förstår du vad jag menar? Så ibland man bara tar en sån här, sen man tar sin höft och bara boom! Så bara öppnas den, förstår du vad jag menar med höfta till den? Nu när allt är preppat och klart så sätter vi igång stekpannan. Den ska komma upp i temperatur, ha ner lite olja och alltså vi ska laga pasta här, okej? Okay? När du ska laga pasta, det tar väl en tag, boom, förstår du? Och vänta bara tills vitlöken och chilin hit that oil. Oh my, det kommer lukta så gott i det här huset. Är du Emil? Ja, det tror jag. Vad jag tror, du vet exakt hur det luktar. Det är så här det luktar när jag är i huset. Jag måste skicka tillbaka. I feel dry in my mouth. Måste du filma allt jag gör? I den här rätten tänkte jag då steka upp löken, vitlöken, chilin, tomaterna. Vi har lite lite timjan, vi har lite basilika. Alltså det här det är så rena och enkla smaker. Tack gode gud för Italia. Nu är det varmt i stekpannan, då tillsätter vi löken först. Och jag brukar tänka att en gul lök, det räcker till fyra personer ungefär. Så det är sånt jag brukar ha i min huvud. I min huvud. Alltså det var så länge sedan jag lagade pasta. Alltså det här är så taggat. Nu
Känner man doften av löken, den pratar med mig, den säger att jag behöver en kompis. Alltså, bro, vill du ha kompis? Du ska få kompis. Då sätter vi vitlöken. När löken pratar med dig, då vill den ha vitlök. Men, den vill också ha lite spicy in that relationship, om det förstår jag mer när. Då tillsätter vi den här. Boom! Nu när vitlöken börjar få sin färg, precis innan den börjar bli så här lite gyllenbrun, då tar vi tomaterna. Boom! Hör du mig, Emil? Ja. Du hör mig? De här har vi ner för att kina ner stekpannan. Vi vill dra ner på temperaturen så att det inte bränns, va? Och här passar vi på att slänga ner vår timjan. Boom! Då tar vi och saltar såklart. Nu gör jag lite plats åt min spaghetti som ska ner här. Sådär ja. Här går du ner. Vi tillsätter basilikan. Lite mer aromatics. Hämtar vi varmvattnet. Och det här vattnet är ju självklart jättevarmt. Så nu, det här behöver du ingen lock till. Se bara till att blanda omkring här lite grann med spagettin så att de inte fastnar i varandra. Det finns redan olja här inne. Ja, det ska sköta sig själv lite grann. Nu är det dags att lägga upp maten och smaka av. Hoppas du är hungrig. Efter sådär en kvart, kanske 20 minuter, så är rätten klar. Och som ni ser så ser det riktigt gott ut. Jag hoppas innerligt att ni är sugna. Jag hoppas att ni drömmer om det här så att imorgon så åker ni och handlar inför det här och lagar det här hemma och inser att det här, det är så simpelt, men så gott. Mina damer och herrar, hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att likea videon, prenumerera på kanalen och kommentera vad du vill se mig laga i nästa veckas avsnitt. Den här tuggan är för alla er där hemma som är riktigt sugna just nu. Let's go! Oh my god. Ha det så himla bra. Vi ses i nästa veckans avsnitt. Ciao!